La da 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 da. Ja, det är nästan. Jag har ju sjunker jag finns av kontakter som jag har. För att det syns inte om det är någon som är. Det är ingen som är. Tjena alla glada toppsnöre. Nu är det jag där. Electric Banana Band and the Bananas. Sing it, sing it.
Sen kom det på Sigge Sigge sporta i banana bana tjosa till skolan och till kneget och så. Hur brukar ni ta det dit? Ja. Lyfta, ja. Mer då? Tunnel. Buss, ja. Tunnelbanan. Tunnelbananen, jaha, ja, det är fint. Har ni det här? Ja. Vet du hur vi brukar ta oss? Vi brukar ta oss till kneget i en lian. Jo! Thank you.
jobbet på dagen så sätter han sig ensam i bilen. Han tar ett halvt ton järnskrot till stan och sitter och surar i filen. Tränger sig kolossalt på tunnelbanor och bussar. De åker billigt och kommunalt och sitter i flockar och sussar. Ett gäng som vet vad de gör tar hojen istället för bilen. Men det har de ingenting för cyklar har ingen fil. Nej, jag som vill vara glad och fri och ha lite koll på läget. Spotta i tassel och tugg i och ta lianen till knäget. Nej, jag som vill vara glad och fri.
på Kilimanjaro kaffe, det visst på bäck.
Staffan Lindvall! Wow! På percussion, tutor och pinglor har vi Åke Skunken Sundqvist! Yeah! Vem har vi på gitarr? Jo, ingen mindre än Janne Zebran Schaffert! Vem står här? Jo, Lasse Tiger Åberg! Och vem står där om inte Lianne, vad heter han nu, Möllberg? Yeah! Längst ut har vi de schysstaste. Banettes, kan ni säga Banettes? 1, 2, 3. Banettes! Inte högre, 1, 2, 3. Banettes! Ja, vilka är Banettes? Jo! Marianne Flynner längst bort. Stor applåd, yeah! I mitten, Maria Wickman, yeah! Längst åt mig står Annika Boller, yeah! Ja, man får se sig för och vara på sin vakt. Ja, man får se sig för och vara på sin vakt. Vet du om vad du ska passa dig för? Ute i djungeln är du ren amatör. Ja, du får se dig för och vara på din vakt. Ja, du får se dig för och vara på din vakt. Listiga kalla ögon som alltid ser mig var det väl står. Ligger på lur och massar som alltid ser mig var det väl går. Lag. Fast där är det mycket tuffare tag. Ja, man får se sig för och vara på sin vakt. Ja, man får se sig för och vara på sin vakt. In i stan så är det svårt att förstå vem man egentligen kan lita på. Ja, man får se sig för och vara på din vakt. Ja, du får se dig för och vara på din vakt. Listiga kalla ögon som alltid ser dig var du är stor. Ligger på lur och passar som alltid ser dig var du är går. Staden
och stort och gul som alla ser. Banankontakt av tredje graden. En fruktraket som kommer ner. Banankontakt är min tack, banankontakt är din tack. Och din kontakt är min tack och min kontakt är din tack. Banankontakt är vår tack och vår kontakt är er tack. Samma tack är tre tack och er kontakt är vår tack. Banankontakt. Och dörren öppnas på raketen. Banankommandot kommer ut. Nu är det så här att nu sköter vi den här planeten, förstår ni? Det är så att eländet måste få ett slut. Är ni med då? Banankontakt är min tack, banankontakt. Din kontakt är min takt och min kontakt är din takt. Varann kontakt är vår takt och vår kontakt är er takt. Samma takt är tre takt och er kontakt är vår takt. Varann kontakt. Love.
löjlig och vi gör det läge. Det enda som kanske är inte idag, det är det jobbigt att läge. Inte visste jag att det liv för nu var inte ens som en jordig fågel. Morgonen efter telefonen är tyst, på skaken i morgonen är någon är kyst. Då är det I'm